Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nikogriam. Jag ska gå igenom 10 potenser. Okej. Om du vill hänga med så öppna boken Matematik Grundvux delkurs 4 i sidan 68. Första frågan kanske som kommer till huvudet är den här frågan. Vad är en T-potens? Jo, svaret på den är potenser med basen 10. Så när vi har basen 10, det är exakt samma som vi har gjort innan. Det här är ju 2 upphöjt till 3. Det är ju 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2. Det betyder att vi har basen 2. Så det heter inte T-potens. Men om vi har basen 10, då pratar vi om 10-potens. Okej? Så vi har ju till exempel 1000 är lika med 10 upphöjt till 3. Varför? Därför 10 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10 är 1000. Många elever har märkt att den som nollorna är lika många som där. Så om du har 10 upphöjt till 3 betyder det 1000. Har du 10 upphöjt till 5, det betyder du har 100 000. 10 upphöjt till 6, det betyder du har 1 miljon. Okej? Yes. Då är det den som är 10-potens. 10-potenser är potenser med basen 10. Vi fortsätter. Grundpotensform. Det är många elever som har lite svårt med den här. Okej. Grundpotensform är blandning av ett tal och en tiopotenser. Tiopotens. Så till exempel, jag har egentligen, om jag har 100, det är egentligen 1 multiplicerat med 10 upphöjt till 2. Därför att ettan är gånger 100 är det fortfarande 100. Så den här ettan som jag har lagt här nu har jag skrivit den här i grundpotensform. Däremot om jag har 200, 2000 säger jag då, så har jag 2 multiplicerat med 1000, så har jag 2 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Då är det den formen att skriva är grundpotensform. Det är blandning mellan tal och 10-potenser. Men det finns lagar eller lag som vi måste välja. Att det här talet där till exempel, det ser ut så här. A multiplicerat med 10 upphöjt till x. Men det här A är bara mellan 1 10. Så den ska inte vara mindre än 1. Men den ska inte vara mer än 10. Det får den inte. Så det ska vara högre än 1, men lägre än 10. Så till exempel nu, om jag har 65 till exempel, 65, så om jag vill skriva den i potensform så har jag 6,5 multiplicerat med 10. Så ser du att den här är större än 1, men lägre än 10. Okay. Några till. 320 000. Så ser du där. Okay. Den här samma sak som 3,2. Jag ska ändra den. 1, 2, 3, 4, 5. 3,2 multiplicerar 10 upphöjt till 5. Alltså 100 000, 320 000. Okej? Så ska man göra. Om jag har 5900 så har jag 1000 där. Vi pratar om 1000. Så har jag 5 multiplicerat 10 upphöjt till 3. Alltså 1, 2, 3. Ja. Nu ska vi titta på några exempel. Skriv talen som 10-potens. Det här är 10 upphöjt till 3.
Där är 10 upphöjt till 5. Där är 10 upphöjt till 7. Hur vet jag det? Där var 10 miljoner betyder 10. Och 10, en miljon är ju med 6 nollor. Alltså med 6. Så är jag en till där. Så jag har 10 upphöjt till 7. Vi fortsätter. Skrivtalet 65 000 i grundpotensform. Så 65 000, 65, det här är ju A, 1000 i grundpotensform. Vi har 1, 2, 3, 4, så har vi 6,5 multiplicerar 10 upphöjt till 4. Nästa, här nu då, i grundpotensform fortfarande, ser du att den här är mindre än 10. Okej? Så om jag skulle låna den 10 där, så är det 0,825 multiplicerar 10, multiplicerar 10 upphöjt till 6. Den här är 1 plus 6 är ju 7. Men jag vill att det ska vara mellan 1 och 10 den här. Så om jag skulle multiplicera den här med 10 så är det 8,25 multiplicerar 10 upphöjt till 6 istället. Det kan vara lite, den här är lite knepigt. Så stanna, eller titta en gång till om du vill. Nästa. Okej. Så har vi x multiplicerat med 10 upphöjt till 2 är lika med 10 upphöjt till 5. Det måste vara 10 upphöjt till 3 multiplicerat med 10 upphöjt till 2 är lika med 10 upphöjt till 5. Varför det? Det här är ju 100 000. Hör du det? Så är den här också 100 000. Därför jag har 1000 multiplicerar med 100, så blir det 100 000. Så det måste vara x är 10 upphöjt till 3. Nästa situation, som du hör nu. 10 upphöjt till 4 multiplicerar med 1 genom 10 upphöjt till x är lika med 10 upphöjt till 2. Så det här är ju 10 000. Multiplicera med 1 genom 10 upphöjt till någonting är lika med 100. Vad tror du? Så vi skulle ha 100, så vi måste ha 100 där. Så den där blir det 100 är lika med 100. Eller hur? Så det betyder att x där är lika med 2. Därför att 100, 10 upphöjt till 2 är ju 100. Så den här är ju 10 upphöjt till 2. Så x måste vara 2. Några till. Oj, den här är, kan vara lite jobbigt. Okay. Så ser du att den här är ju 2 multiplicerar 10 upphöjt till x genom 10 upphöjt till 4. Den här är ju 2 tiondelar. Okay. Så jag måste ha 2 tiondelar. Det betyder att jag 2 multiplicerar med, sen har jag 1, 2, 3, 4. Så det måste vara 1, 2, 3. Därför den och den ska vara, de tre nollor ska försvinna. Så det betyder att jag har 2 multiplicerar med 10 upphöjt till 3 genom 10 upphöjt till 4. Så x är ju 3. Ja, det kan vara svårt. Okej, nästa här. Ljuset har den högsta hastighet vi känner till. På en sekund hinner ljuset 3,3 multiplicerar med 10 upphöjt till 5 kilometer. Hur många varv runt jorden hinner ljuset på en sekund? Jordens omkrets är 4000 mil. Så. Ja, då har vi 3 multiplicerar med 10 upphöjt till 5. Dividera med 4 multiplicerar med 10 upphöjt till, vad blir det? 4. Är du med? Okej. Är du säkert? Ja. Okej, vi tittar här nu då. Så 3 multiplicerar med 2, 3, 4, 5. Och sen mil vi pratar om här. Så om vi pratar om kilometer så har vi 4 multiplicerat med 1, 2,
3, 4. Därför vi måste multiplicera den här med 10. Därför vi pratar om kilometer. Så jag har 4 där. Jag har 4 där. Så vi har 30. Dividerar med 4. Så har vi 7,5 gånger. Varv då. 7,5 varv. Okej. Nästa. Vintergatans diameter. Vintergatans är vår galax. Okej. Milky Way galaxy heter den på engelska. Men på svenska heter den Vintergatan. Så vår, det är galaxen som vi tillhör till. Så Vintergatans diameter är 100 000 ljusår. På ett år hinner ljuset 10 biljoner kilometer. Hur många kilometer är Vintergatans diameter? Vi svarar med 10 potens. Biljoner, hur många nollor är det? 10 upphöjt till 6 är ju miljoner. 10 upphöjt till 9 är miljarder. Så 10 upphöjt till 12 är ju biljoner. Så hur många kilometer är Vintergatans diameter? Då har vi 10 biljoner, alltså 10 upphöjt till 12, så 10 biljoner. Multiplicera med 10 upphöjt till 5. Så har jag 10 upphöjt till 18 kilometer, jättemycket. Det är därför att ett tiopotensform och grundpotensform är ett sätt för vetenskapsmännen att skriva stora tal. Ni kommer att lära er också små tal så småningom. Men just nu är det stora tal vi pratar om. Okej, vi ska titta på det nästa. Då har vi här, eller har vi också? Det ska vara ett stora tal vi pratar om nu. Det är inte små tal. Kanske det kommer senare. Förklara varför 4 upphöjt till 3, addera med 4 upphöjt till 3, addera med 4 upphöjt till 3, addera med 4 upphöjt till 3. Plötsligt det blev 4 upphöjt till 4. Okej, kom ihåg att upprepad addition är multiplikation. Till exempel 5, addera med 5, addera med 5. Det är ju 3 multiplicerat med 5. Därför det finns 3. Här använder vi samma princip. Vi har 4 stycken, 4 upphöjt till 3. Och vi har ju ettan där, så blir det 4 upphöjt till 4. Ja, det här kapitlet är det många som blir förvirrad. Så jag skulle vilja att du ska koncentrera dig när du gör sidan 68-72, uppgifterna 64-90. Och sen om du behöver hjälp, naturligtvis du behöver inte oroa dig att du inte kan det. Du får fråga mig, dina klasskamrater, någon som du känner som kan matte, eller din egen lärare om det inte är min elev. Okej? Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!